Välkomna till ABC persisk mat. Idag så ska jag baka såna här pepparkakor som är man rullar till en rulle istället för att kavla ut den. Och sen så skär man det antal kakor som man vill baka. Och väldigt flexibelt och bra därför att man kan ha det i frysen. Man behöver inte baka ut allt. Och så är det jättegott att ha lite mögelost på. Och sen dessutom några droppar riktigt fin balsamvinäger. Det är verkligen superbra till tugg. Man kan ha flagad mandel i den här degen som jag har gjort just nu. Men det behöver man egentligen inte. Eftersom min kryddsättning på det här är så pass stark så att det ger verkligen, det är en smakbomb. Så prova det så ska du se hur enkelt det egentligen är. Så låt oss börja. Ja, här ser ni vad som behövs och jag mäter upp allt och gör i ordning allt innan du börjar. Börja med att blanda socker och smör i en stående mixer. Och blanda det tills det blir riktigt, riktigt mjukt. Innan du då tillsätter vatten som är blandat med bikarbonat och fortsätter att vispa. Tillsätt kryddorna. Tillsätt sirapen och fortsätt att vispa. Och sedan så stoppar du maskinen och tillsätter all mjöl och flagad mandel. Och så vispar du så att det blandas väl. Rensa vispen från all deg. Och lägg det på ett bakbord. Och så dela degen i två delar. Och varje del ska du sedan rulla till en korvliknande historia. Som är 4 cm i diameter. Och sedan så plastar du in det i plastfolie så att det blir så du kan förvara det antingen i kylen eller frysen. Vi går igenom det sen. Ja, jag upprepar samma procedur med den andra. Och sedan så sätter du det antingen i kylen över natten eller i frysen för 1,5 till 2 timmar. Sätt ugnen på 225 grader, varmluftsugn 200 grader och sedan så skär du det antingen för maskin eller för hand och lägger det på bakplåtspapper. Och sedan så är det att köra det i ugnen ungefär 7-10 minuter. Då har du precis pinfärska kakor. De är underbart goda. Läs gärna om serveringstips. Som jag har på min blogg som vi ser i Iran, Nurshijan eller smaklig. Okej, jag hoppas att ni gillade det här receptet. Om så, överväg gärna att prenumerera. Och glöm inte, ge tummen upp.